Bollsviken. Arslet Träsk. Brittans Horn. Djurmys. Hej allihop, nu tänker jag göra en ny video. Ja, det är klart den är ny, tänker ni. Ja, så tänker jag med efter jag sa det där korkade. Men i alla fall, den här videon kommer handla om konstiga namn på städer i Sverige. För alltså, när jag kollar den här listan, det finns så sjuka. Alltså jag har aldrig ens åkt förbi en sån skylt. Så jag vet inte riktigt ifall det är sant. Alltså till exempel, vem bor i Anusviken? Jag, alltså när jag tänker så här på namn, för jag tänker så här på typ när man hade MSN förr. Så skrev man ju alla möjliga folk, man visste inte vart de kom ifrån eller någonting. Och då tänkte jag när jag skrev att man var från Kumla, tänkte man, vem vet vad Kumla är? Men om jag skulle skriva med en kille och han skulle skriva, ja, vart bor du? I Anusviken. Jaha. Alltså det enda jag tänker på framför mig, det är en rumpa, ett anus och sen skåra ner på skinkorna. Här ligger Anusviken. Där tycker jag Anusviken ligger. Men det ligger väl en annan plats. Ballebron. Hej, vad bor du? På Ballebron. Alltså då tänker man ju på en kille som har en stor chopin som är så lång som man kan använda det som en bro. Där skulle jag gå över Ballebron. Vi ska se om man. Seriöst, det finns en stad eller i Sollentuna som heter Bög. Är det en gata eller? Bögared. Bögsgård. Men hur ska en gata heta Bög? Ja. Djurmus. Åh, i ensamheten. Vem, är det någon som kollar på den som bor i ensamheten? Jag kan bli din vän. Tänk vara helt ensam. Alltså man har ingen familj, inga vänner och så bor man i ensamheten. Alltså man kan inte bli mer ensam än att bo i ensamheten. Har vi mer? Alltså det finns så mycket sjuka. Fnaskfallet. Alltså då, vet du vad jag tänker på då? Jag tänker, du går i en skog. Går så kanske ska plocka lite bär med farmor eller någonting. Och så går du där i skogen och sen bara ramlar du ner i, vet du nu igen, fnaskfallet. Så du bara ramlar ner för en klippa och där ligger det en massa fnask. Och så landar du där. Då ramlar jag i fnaskfallet. Jag känner igen faktiskt Fylleån. För där sa min kille att han tyckte jag skulle bosätta mig. På skoj då då. Och då vet jag att det ligger. Det ligger när du åker mot alltså, nu har jag varit, är i, vart fan var jag förra sommaren? Där på Gessla har ett hotell, där var jag. Är det Smögen? Ja, men jag var åt det här hållet i alla fall. Och sen skulle vi till Köpenhamn. Då åkte man förbi Fylleån. Ja, så jag har varit där. Om ni vill åka till helvetet så ligger det i Sundsvall. Och om du är ute efter en riktig juckare, då ska du åka till Juckaren. Vem kommer på namnen? Som ligger i Hällefors. Då, där får du ta på en riktig juckare i Juckaren. Okej, ett sjukt ställe. Vem kommer på det här ens? Det finns ett ställe i Sverige som heter Kottamyran. Alltså, tänker ni som jag att det är massa myror som går runt där och är kåta? Myran. Nej, myran. Det finns bara en. Det är en liten myra som går runt i Kåta myran, alltså där stället.
och jättesugen. Jag är så här sugen och springer och jagar alla andra myror. Och myrorna, nej, ta mig inte korta myra, ta mig inte korta myra. Jag dör. Korta myran. Korta myran. Flutermossen. Mänsträsk. Ja, nästa vecka. Ursäkta. Läser jag rätt? I Jokkmokk är det någon by eller något. Alltså vet man, alltså man får inte säga negerboll längre, man säger chokladboll och så, ja visst. Men negerskallelandet. Alltså får man ha ett ställe som heter det? Nej. Tjenisar. Finns det ställe som heter? Ja, men det här är nog gator. Såklart. Ryckepung. Ska vi gå till Ryckepung och Ryckapung? För fan vad dåligt. Alltså no humor med mig. Nej, det var ingen kul. Snålkuk, dit vill man ju inte åka i alla fall. Nej, det finns snoppmyran i Torsby också. Åh, då kan kåtmyra och, eller vad det var, och snoppmyra. Då kan bli vänner, då kan bli hopp. Så kan de gå där med varann och vara sugna. Det finns en sjö nära Norrköping som heter Stora Runken. Alltså varför heter den sjön Stora Runken? Finns det Lilla Runken? Och här är en till myra. Alltså vad är det med myror och vägar? Okej, den här myran, vägen, den är lite mer. Alltså han får inte vara med de andra myrorna. För den här vägen heter Stygghomomyran. Alltså han får inte vara med dem. För att han är stygg, inte för att han är homomyran, utan för att han är stygg. Och då vill inte kåtmyra och snoppmyra, de vill inte med honom. Så deras vägar möts inte, så att säga. Ja, alltså det finns hur mycket som helst. Valfittan, utvägen ligger i Lindesberg. Åh, du bor först i ensamheten, men där vill du inte vara. Då flyttar du till utvägen i Lindesberg. Okej, om jag får välja, hej Linn heter jag och jag kommer från ställe. Då skulle jag fan välja Mänsträsk alltså. För då, då kan jag gå runt och ha PMS hela jävla dagarna ifall jag vill. Äta choklad. Och som bara, men varför äter du choklad och varför har du PMS? Ja, men jag bor ju i Mänsträsk, skulle jag säga då. Och ha mens. Jag säger inte mens nu, men så, ja, men ni vet vad jag menar. Så Mänsträsk skulle jag välja. Brittas hål. Brittas hål. Åh, ni vet så här hål i väggen där man kan köpa korv och grejer. Ett sånt ställe borde heta Brittas hål. Ja, nu fick ni höra om lite ställen som finns i Sverige. Det var nog mest gator. Och jag tycker det är helt sjukt att man kan döpa de där gatorna. Alltså vem gör det? Jag skulle vilja ha det jobbet. Och jag skulle vilja ha det jobbet när man fick bestämma vad olika väder ska heta. Nu vet när det kommer en orkan, typ Katarina. Alltså soft jobb. Har vi en orkan här snart? Åh, ska vi hoppa den till då? Ja, vi kör väl Linnea då. Mm. Tack för idag, hejdå. Elaka graven. Flateby. Gröt hög. Hejdå. Helvetet. Jönspuss. Klitterberget.